Efter några riktigt bra somrar går nu resebranschen mot en tuff säsong. Och de första tecknen på lågkonjunkturen har redan märkts. Enligt bedömare har efterfrågan på resor minskat med runt 15%. När vi märker att folk bokar lite senare, de som i vanliga fall bokar sin sommarresa i januari, bokar nu i den här perioden lite senare. Vi märker det på en viss dämpning i efterfrågan. Imorgon onsdag presenterar börsnoterade resebyrån Ticket en sammanfattning av bokningsläget och de förväntas då också bekräfta nedgången i branschen. Och för att inte sitta med överkapacitet har fritidsresor redan krympt sin kostym. Vi började skära i volymerna, alltså i antal flygstolar och hotell redan för 4 månader sedan. Så att vi vill undvika att tvingas rea ut resor, då tar vi hellre bort flygstolar och hotell för att hamna i balans med efterfrågan. Så det blir inga rea på resor i sommar? Det kan man aldrig veta. Men affärsmässigt så hoppas vi naturligtvis på att slippa rea ut till under självkostnadspris. Men det som slutligen avgör om det blir rea på resor eller ej är hur den svenska sommaren utvecklas. Om vädret i Sverige är dåligt fram till midsommar så förväntar sig arrangörerna att resorna blir slutsålda. Detta trots en svagare krona. Men vi kommer att söka oss till länder utanför Europa. Svensken är väldigt valutamedveten, så att vi ser en tydlig blir ett Turkiet år i sommar. Folk söker sig till Turkiet, Egypten, Thailand. Egentligen ser vi en ökning på länder utanför EU där du inte har euron. Gör ni bedömningen att efter den här krisen så kommer vårt resande att se ut på ett annat sätt? Eller kommer vi gå tillbaka till det som var? Nej, men det förändras ändå. Och jag kan tänka mig att en sån här dipp faktiskt skyndar på en förändring som innebär andra resandeformer. Vi ser redan tågcharten som kommer. Jag tror att 20 år fram i tiden kommer vi ha höghastighetståg som gör att hälften av alla resor ner till kontinenten sker via snabbtåg ner. Så att vi tror att det kommer förändringar ur den här situationen, absolut.